Vad är detta? Är du så kastat den? Ja, fortsatt. Det är farligt, tänk om man träffar till mig igen. För hjärnskada. Ja, sen tror jag faktiskt inte det var så mycket, det är två nice där borta. För hjärnskada för resten av livet, hur kul är det då? Det är inte så roligt, Jocke. Nej, det är faktiskt. Tänk om du skulle bli hjärnskada här och vann med rullstol. Det är allvarliga saker här. Åh, jävlar. Sluta! Jävlar. Jag dog. Fan, han puttade ner mig. Han puttade ner mig. Jag får nog gå tillbaka. Gå tillbaka till Bombay. Och ta tillbaka mig då. Han puttade ner mig. Du där! Kom hit! Saker. Bög! Vad var han för mörker? Bög! En. Bög! Han! Vad? Han! Jävla idiot! Vi puttar ner han. Hur är det nu då? Vad är det nu va? Hallå där! Bö! Kom ner då! Oj, vad modig du var. Du är modigaste killen jag känner. Vilket hopp han gjorde! Jag tror att det är då. Nej. Vad var det i arsle eller? Det är så. Sitt jävla ollon. Nej. Det där var ingen rolig. Vad gör du? Hallå. Du kan tro att det är egentligen. Gängkillarna eller? Ah! Vilka dog? Sluta inte av mig. Jag känner dig nyss. Känn på den du. Smaka du det eller dig? Det här är det sämsta jag har grejen om man någonsin gjort. Ja just det. Vem är det nu som smakar du det eller dig? Det är inte jag i alla fall, det är du. Så går det när man skriker åt mig. Nej, jag kramar! Ja, synd har straffat sig själv. Smaka du det eller dig? Ah! Jävla jättepunkt! Bög jävel! Jag tror att det är egentligen den stora starka killen, eller? Help! Stora starka jätten. Jätten Janne. Ah, Janne, fan! Så jävla okok. Inte okej. Vad gör du egentligen? Jag tror att det är... Jag tror att det är egentligen. Ja. Sitter du och sover nu då?
Han är jättefarlig. Ja, just det. Just det. Sådär. Så först den här känns. Men brakar den av. Du kommer inte in. Du känns helt enkelt. Du brakar i vägen, ditt jävla halvmondo. Ja, just det. Inte en gång till då. Bäst för det inte så. Jävel. Nej, nu vaknar Janne. Ah! Jag måste få sista ordet. Ja, just det. Trött är då. Du går och lägger dig. Nej, jag vill träffa mig här. Just det. Trött är egentligen. Ska jag stärka huvudet eller? Vart är du? Nere vid min. Ja, jag kommer. Yes. På dig själv då. Åh, jag fick hans hjälp. Jag blir rädd. Sluta. Lägg av. Sluta, jag blir rädd. Ah. Sluta. Sluta, jag blir rädd. Sluta, det är inte kul, det är inte roligt. Sluta jaga mig. Det är farligt. Så farligt. Sluta inte, jag blir rädd. Jag blir rädd. Jag blir rädd och förbannad. Du kommer han. Åh, du kommer han. Sluta. Jag bråkar den lilla. Jobbjärden. Han var ju sämst. Kapten, du ägde den på världen jag vill kippa. Kukunge. Ja. Ja, nu. Vad skönt, nu är jag inte rädd längre.